I somras tog han farväl av sitt band och sina fans. Men The Ark-rötterna sitter djupt i Ola Salo. Det är liksom en oersättlig upplevelse och den kommer jag alltid sakna då och då. I vinter medverkar han som en av fyra coacher i TV4:s talangjakt The Voice. Han ska leda Grammy-skalan i februari och i vår spelar han huvudrollen i musikalen Jesus Christ Superstar på Göta Lejon i Stockholm. En massa saker som han tycker är kul. Men en plan på soloartist ska också bli verklighet. Förr eller senare, när jag vet vad jag vill göra som soloartist och när jag har förstått mig på hur musikbranschen fungerar idag, så ska jag definitivt bli en soloartist. Skriver du låtar som du lägger i lådan då och tänker den här blir bra i framtiden, eller? Ja, jag skriver ju konstant låtar och har idéer och till låtar och sånt. Men en tanke jag börjat tänka mycket på senare tid är också att det kanske inte nödvändigtvis jag som behöver sjunga alla låtar jag skriver.